En av de förmågor som vi tränar på i slöjden är att analysera och värdera arbetsprocesser och resultat med hjälp av slöjdspecifika begrepp. För betyg A. Du kan med slöjdspecifika ord berätta om din arbetsinsats och ge exempel på vad du har gjort och hur arbetsinsatsen har påverkat fågelholkens kvalitet. Du kan också säga något om vad du skulle kunna gjort bättre. Nu kommer ett exempel på betyg A. Detta är min fågelholk. Jag har gjort min fågelholk så att en gråsparv ska kunna bo i den. Jag såg en gråsparv i våras när vi var ute och kollade på fåglar i skogen. Eftersom att fågelholken skulle vara till en gråsparv var jag tvungen att göra hålet 35 mm stort. Det är också därför fågelholken är lite bredare. Jag tyckte att det var svårt att förstå hur jag skulle börja att planera min fågelholk. Det var svårt att veta vilken fågel jag skulle välja. Jag förstod inte tabellen första gången jag läste den. Men jag frågade min lärare om hjälp så att jag kunde förstå hur jag skulle läsa tabellen. Jag tyckte också att det var svårt att veta hur stor fågelholken skulle vara. Det var svårt att rita upp bitarna och sedan skriva ner hur stora de skulle vara. Efter att jag ritat upp de olika delarna frågade jag min lärare om hjälp för att det skulle bli rätt mått till gråsparven. Att såga i såglådan gick superbra, men det var svårt att såga snett med ryggsågen. Samma sak hände när jag skulle spika. Det hade nog varit bra att träna lite på att spika först. Det var länge sedan jag spikade med en hammare och det tog ett tag innan det blev bra. Hade jag övat lite innan hade jag nog inte behövt använda hovtången lika mycket för att dra ut spikarna som hamnade snett. Att spika dit andra sidan på fågelholken var svårt, men jag satte fast den i bänken vilket gjorde att det blev lättare. Även om det var lite svårt är jag nöjd med min fågelholk. Den blev riktigt bra för att vara första gången. Om jag skulle göra om fågelholken hade jag kanske valt en annan design. Att bygga fågelholken var lite jobbigare än vad jag trodde. Och jag blev supertrött när jag sågade taket. Men det hade kanske blivit snyggare med en annan form.